välkomna till denna video. Idag tänkte vi göra en det står här uppe. Garden tour. Garden. Ja. Hallå, du skulle inte komma här. Men vi ska i alla fall visa hela gården. Ja. Så nu står vi här när vi går upp. Ja, för där åker man då upp härifrån. Ja, så då ska jag börja filma. Ja. Ska du, jag börja berätta då? Ja, så här kommer det. Nu tänker vi börja då, för här kommer vi då upp. Här har vi då en av våra vinterhagar som då är i våran lilla skog, eller vad man ska säga. Och där går hästarna under vintern för att det är liksom bra skydd. Och så har vi ett vindskydd lite högre upp och sådär också. Och sen, kom här. Och sen här har vi till höger. Ja, till höger har vi en två boxar, uteboxar, till jag kan visa lite medan jag pratar. Och då, det här har då varit typ som en, först var det vindskydd där inne. Och sen har vi byggt på den här sargen som är runt. Först byggde vi på den här bara som går runt hela. Och sen så byggde vi en mellanvägg. Och så har vi liksom gjort så att det blir två boxar där inne. Så att det finns plats för två hästar. Nu är det inte så mycket mockat här, det brukar inte stå hästen här. Men det finns ett ställe för dem att gå in i alla fall. Fönster. Ja, precis. Så att de kan se ut och sådär. Och sen bredvid här, alltså inne till den här, så sitter det då också ihop en vinterhage. Som är väldigt mycket gräs just nu. Och sen där bredvid boxarna så finns ett vindskydd där de kan stå. Och där finns det också lite vatten eller något sen. Och sen så då är det ju vinterhagen här. Så det finns två vinterhagar här nere som finns, och sen så ska jag ta över. Ja, nu får Tilda ta över. Okej, nu tänkte jag fortsätta här. Då fortsätter man också gräsvägen. Och till vänster har vi våran tömningsbajs. Vad heter det? Det är en container. Container med massa bajs i, så vi slänger bajs i. Och sen så till höger står våra brandpotter. Så här är min transport. Här brukar Matilda och Siri stå. Här är Siri för deras. Och om ni undrar vart min är, så är det för att den är på lagning. Så det är därför inte är någon sån. Så här så har vi alla transporter. Ja. Ja. Och gud, jag klappar bara. Och så fortsätter. Och så tillhör jag lite bakom. Efter den där bajshagen där. Så ser ni vinterhagen här. Lite bättre. Så här har vi vindskylet. Där. Vart är den? Och så massa trän. Ja, vindskylet. Och så fortsätter man upp den här grusvägen. Men då tänkte jag att Matilda fick ta över. Okej, så häng med oss då. Så ska vi gå till ridbanan och där vi har hinderstaden, tänkte jag. Så. Nu är vi då här, då är det där borta, sen så kommer vi visa vart det är ju i hästarna, nu får den köra där i vägen. Nu så bor man här, och till höger här har vi en lekplats. Ja, typ. Men här så i alla fall så har vi massa bommar i olika färger och ett litet plank. Och sen bredvid den så har vi skottkärra. Oj, det verkar som att jag har gått. Tilda, jag skulle bära den och så släppte ni i backen och så får jag ta ner. Nej, det gör inget. Som det liksom lite skydd av. Och så har vi en liten mockningsgrej. Och den här är faktiskt väldigt smart. Den här är hemmagjord. Och det är, har varit en kärra som vi har haft liksom saker på. Och sen har vi tagit bort själva flaket på kärran. Och sen så har vi tagit fast den här. Så när vi ska plana ut våran bana, eller vad säger man? Harva. Så använder vi den här för att jämna till den sen. Så den blir släpp och fin. Och sen så kommer vi till ridbanan. Och här har vi försökt i alla fall att göra det lite fint med två blommor. Och sen så... Och jag tänkte säga, Matilda, vi kanske kan göra det lite snyggare här sen. Vi kanske kan rensa lite och fixa ordning där sen. Ja, det kanske vi kan ta med i en video. När vi fixar runt ridbanan. Ja. Men i alla fall här är ridbanan då. Det är en 20x40 tror jag. Så det är ingen stor bana, utan det är liksom en liten bana.
Och sen så där borta är läktaren. Alltså det är inte ett jättemycket läktare. Men vi har tänkt att vi kanske ska bygga en liten finare ramp. Det kanske vi kan fixa så här Johan lite mer stolar och sådär. Ja, precis. Och sen så om det är liksom många träningar här som det har varit någon gång. Som det kanske inte kommer bli igen. Men vi får se. Så har vi haft en liten fikabord där. Ja. Men nu ska Tilda ta över. Nu Tilda. Bara låg borta. Aj, aj, aj. Vi hittar honom i alla fall. Kom nu. Ja, du måste. Kom nu. Och om ni undrar varför han har trätt på sig, så är det för att han har fått sån här hotspots eller vad det kallas. Typ. Ja, jag trampar på en stig. Så det är därför så att han inte ska klä upp sig. Det går inte snabbt, Valou. Han bara, nej, jag vill ju inte gå härifrån. Som ni kanske såg också rymde Valou, så vi fick springa ner och hämta han. Men nu tycker jag att vi ser vart hinderstöden är. Så här är ju ingången till ridbanan. En lite blommor och sådär. Och då är det instöden här borta. Jag tänker visa. Det är inte jättemycket instöd, men det är några som kan hoppa i alla fall. Och det är bra. Efter det inne, så har vi en liten dörr här. Och så har vi alla hinderstöden här. Ja. Och då tar man hinderstöden och så stänger man igen här sen. Vi har även infångare där borta. Ja, infångare har vi också. Men nu kanske vi ska gå mot sadelkammaren och där som vi gör ordning hästarna, tänkte jag. Så häng med! Okej, okay, så nu har vi gått en liten bit. Och här så kan man se en väg upp till vinterhagen som vi pratade om först. Så var det första vi pratade om. Går man upp här med hästarna. Och här har vi någon. Vi kan hänga tecken där om de ska torka när det är varmt. Här har vi huset. Som det här är Matildas rum. Ja, det går en steg upp till mitt rum. Så här är Rasmus rum. Yep. Och då kan man titta här. Då håller vi på att bygga ett litet stall. Så vi kan ställa in hästarna om det regnar eller om det snöar. Och man vill bara få in hästarna, då kan man ställa in dem här. Mm. Och vi tänkte göra så här att vi ska göra en liten spår. Alltså ingen spårsfilta, men en gång. Som man kan spola hästarna med en brunn. Så att det kan blir som en gång med en spårsfilta, ja, i gången. Och så kommer det vara, hur vet du många boxar det kommer vara? Fyra ungefär. Fyra boxar. Plus de där nere då, så det blir ju sex boxar. Sex boxar, och det är jättebra. Och då är det här, och bredvid här. Här har vi sadelkammaren. Så hänga in i sadelkammaren och foder runt. Okej, okay, så där. Så här har vi ett litet schema som man ska göra så där. Alla saker vi ska göra så där. Så det är alltid bra. Saker som alla fodertunnor och så där. Så är bra ha. Och bakom dig, Matilda, så är det en hemlig dörr. Okej, okay, så här inne har vi sadelkammaren. Och det som är så bra med den här sadelkammaren, för att öppna den så kan man bara gå förbi den här lilla grejen. Så tänds det. Och här har vi alla hjälmar. Och västar. Och här har vi alla stövlar och sådär. Sadlar. Ja, alla sadlar. Och sen här har vi alla träns. Nej, det är bara några träns. Ja. Här har vi Lina. Ja. Grimmor, spön. Allt är bra, så vi har lite besypen och hoppan. Och sen här inne har vi ett litet rum. Och här står det allas. Här kan vi, behöver vi inte visa jättemycket för att det får det sådär. Där har vi i alla fall alla telefonnummer till alla våra typ hovslagare och veterinärer. Och våra om det skulle typ hända någonting. Ja, här. Så finns det. Men vi kommer inte visa telefonnumren. Plus att här har vi. Här har vi skrivit den 31, nej, den 3/5/2015 föddes våran söta Malva med envis. Ja, precis. Så här har vi skrivit upp alla fall vi har fått på den här, här. Ja, och då tänkte jag göra så här så att inte ni ser. Här har i alla fall alla
grejer som hon har. Jag kan visa mitt skåp. Jag vet inte om de är. Men så här ser mitt skåp. Så här har jag schabrak, täcken, skor. Lite massa saker här. Och sen så här har jag lite mer saker. Jag har putsgrejer. Jag har slitsten som är jättegammal. Eller inte gammal, men den funkar ha. Och sen lite väldigt bra här. Och här har vi en sadel... Fickelsängare. Och ni har väl byggt den här sadelkammaren helt själv? Ja, det här var det bara en massa krukor först. Ja, så här har... Ja. Vi har gjort om golv och allting. Så här har vi teckenhängare. Så om de blir blöta så kan man hänga upp dem där, för där är det. Okej, jag tänkte avbryta lite i videon här nu och berätta en grej, att varför det kanske blir så här lite hoppigt på vissa delar i videon är för att kameran ibland typ hoppar till och liksom slutade filma och sen börjar den och så slutar den. Alltså det var lite konstigt, så att jag har försökt att liksom fixa till det så bra som möjligt nu när jag redigerar, men jag ville bara att ni skulle veta det. Och vänta lite, kolla här vad fint det är. Vi är hos min mosters mans föräldrars stuga, och alltså det är så fint. Men nu får ni kolla på videon. Så jag började här nu. Då kan ni hänga med. Då har vi alla, här har vi vattenbunkar som man kan ha på bunken och fylla på vatten i hagen. För det är jätteviktigt att ha. Så här ställer här. Här har vi alla grepar. Vi har lite grejer som alltid bra att ha. Som kratta, borsta och sådär. Ja. Här har vi en liten typ diskkor. Alltså lite grejer som man kan göra. Och vi ska städa här i en annan vlogg, tänkte vi. Yep. Ja, så här har vi det. Så har vi varmvatten och kallvatten. Och här har vi mer hö. Här har vi alla höstilagebollar. Ja, så det är bra. Och så fortsätter den här. Det är som inne i kylskåpet. Ja, och så här uppe så är deras hus. En gång till vårt hus då. Ja. Och här har vi en liten minifrys som är väldigt bra. Här har vi lite kex, lite öl. Gud, det stora öl här. Ja, men och sen här har vi katternas mat. Ska de ha mat? Inte just nu, de brukar så jama vid den tidpunkten de ska ha mat. Och här har vi lite grejer som de ska vara. Då fortsätter vi här. Här har vi en liten bänk som man kan sitta på. Här är jättesmart, här kan man ställa upp alla hästar. Som ni har sett i vloggar och videos. Ja, och sen där bakom dig, Matilda, har vi en till uppställningsplats. Och det här är då en annan variation, eller hur? För att det här är bara tre och vi brukar oftast vara fler när vi gör en hissa. Men det är gott och väl. Men nu tänkte jag att Matilda, du kunde visa eran sadelkammare och sommarhagarna som står bakom mig här. Ja. Så nu kör vi. Okej, så då. Nu ska jag då visa vår sadelkammare som är bakom den här väggen. Och i sommar kommer vi göra rent allting här. Vi kommer göra rent bra transporter, uppställningsplatserna, boxarna, alltså allting. Så där tänkte vi att ni kanske kunde få hänga med på det också. Ja. Bara kanske. Kan, vi kommer vara med. Och då kommer upp den här trappan. Och här har vi en vagn som vi kan typ skjutsla antingen hö eller bajs i eller vad det nu behöver vara. Så här kommer man ju in. Och sen så här har vi alla skor och lite chaps och sporrar och sånt. Benskydd. Lite såna saker. Och här har vi några skåp. Ja, där är lite schabrak som vi behöver borsta. Som borstsätta. Ja, men i alla fall, här är då lite skåp. Så vi kan kolla i mitt skåp. En liten kikin. Så här har vi lite jackor och lite kjolar. Och här nere är det vantar. Och mössor och sånt. Okej, jag tycker det är bra. Här har vi lite spön. Och jag och Tilda ska ju faktiskt åka ner till Ullared snart. Som ni kommer få hänga med på. Mm-hmm. Det är bara jag, Matilda och min mamma. Ja. Och då tänker jag att jag kanske kommer köpa någon spön. För de här har börjat gått sönder. Till exempel, vänta. Den här tappar kroppen här uppe. Så de är liksom... Ja. Och som den här har jag också. Ja, tappat.
De behövs. Men i alla fall, sen kommer in här i vår stora del. Så här har vi lite hjälmar och lite dressyrschabrak. Och här har vi lite andra schabrak. Och lite sadlar. Vad är det här i då, Matilda? Ja, det är typ ingenting i. Jo, men här är lite så här stubbel, Simon. Stubbelskydd. Ja, och trendskydd och lite sådana där grejer. Handdukar. Ja. Men här har vi då fens och så har vi borstlådor och lite sådana där saker. Och här... Vänta, Matilda. Så. Ja, och här är täckesängar. Precis som inne i den andra sadelkammaren. Bara att de är lite bredare isär och inget sånt element. Och det här sadelkammaren är ju mycket större än vår. Ja, men den är inte eran är snyggare. Men jag faktiskt städat för inga, Matilda. Japp, det är därför det är lite... Vi har ju en vlogg på, eller hur? Ja, men den försvann, den vloggen. Alltså den vloggen, jag kunde inte ladda upp den vloggen. Just det. Men i alla fall, bakom det till där innan vi går in i det hemliga rummet har vi alla våra tecken. Ja. Och här har ni... Jag vet inte vad det var. Här har vi lindor. Latt av lindor. Och sen så längst ner har vi också lindor. Vad är det med resten av dem? Lindor. Plus lite benskydd och sådana där grejer till min ville. Här har ni alla futsgrejer i en låda här. Och här ute är vi. Här var vi där förut. Där. Ja. Men i alla fall, in till det hemliga rummet. Oj. Vad kan det vara där? Tror ni är. I alla fall, jag går in då. Tan, tan, tan. Grimmor! En massa grim. Och lite typ såhär, ja, tvålar och sånt här. Och vi sa ju... Det har varit väldigt där. Men vi sa att vi kanske skulle schamponera Ville i en video. Och då ska vi använda något av... I alla fall, det är typ vad som finns. Lite reservborstar och sånt. Mer grimma. Ja. Och Baloo! Jo, men i alla fall, nu ska jag ju visa sommarhagarna. Och här är en liten hage, typ för antingen för sjuka hästar. Hästar som precis har kommit till gården, som typ precis har avmaskats. Eller de som behöver ha lite extra mat, helt enkelt. Typ som Malte. Och Showy stod här igår, det är därför hon välte den där. Ja, och sen så här i den här hagen står Risan och... Zorro. Och Reis. Mm. Och Reis är ju min häst, som ni vet, och där är Ebbas häst. Mm. Och här har vi då gjort ett vindskjul. Och sen så sitter den ihop med en annan. Fast den här tror jag egentligen också vinterhaga då. Men Reis och Zorro heter han. Vi kan berätta där. Det sen när vi går till den andra hagen. Ja, men där borta i alla fall sitter den ihop med den andra vinterhagen. Som fast det gör den inte. Nej, men den sitter ju ihop, alltså det är okej. Ja, där brukar vi hoppa lite. Så då går man här, va? Ja. Och då kommer vi ut den första. I alla fall, när vi har gått här så kommer man då till den första sommarhagen som egentligen är en sommarhage. Och det är då Showies, Ast och Billys. Billy och Ast är Siri och Minnas hästar. Och Showy är då Tildas och Hannas. Alltså min häst då. Ja. Och men här, då ska vi förklara anledningen till varför de två står i den hagen. Och det är för att Billy, han älskar tjejer. Så att Zorro han vill ha dem liksom för sig själv. Så och Zorro och Reis blev jagade utav Billy. Så då tänkte vi, ja men då får de... han alla de här två tjejerna och så får de två. Sådär. Och han är inte hingst. Nej, alltså han är jättesnäll. Ja. Det var att han gillar tjejer. Eller hej, Billy! Men han är jättesnäll. Ja. Och där har vi byggt ett lite enkelt vindskydd eftersom våra sommarhagar är egentligen inte så bra. För de har liksom inga riktiga typ träd eller någonting att gömma sig under. Därför måste vi alltid bygga massa vindskydd. Och sen så kommer vi till Ville... Dotti och Malte sommarhage. Så, nu har vi visat allting på hela våran gård, tror ja, vi. Ja, och vi kan väl säga vårt avslut då. Ja, så like gärna. Kommentera gärna. Och prenumerera gärna. Så ses vi i nästa video!